Då finner jag att vi har beslutat att bilda Alternativ för Sverige i Skåne och att den geografiska omfattningen är Skåne län. När han nu hade en folkomröstning angående flyktingmottagning. Räddas det som räddas kan. Tack ska du ha. Sverige behöver flera sådana här hjältar. Bravo! Det blir folkomröstning. Låt Sverige få reda på detta av det. Jag ska sitta vid tågrön och skåren. Och det gjorde ju att jag blev utesluten från Centrum av han Olof Johansson. På grund av att vi inte hade samma grundvärderingar som de så vackert kallade det för. Det är alltså yttersta vikt att tjänstemannansvar återinförs så att vi kan komma till rätta med de personer som inte sköter sin uppgift. Tackar. Allan Jönsson heter jag och företräder numera Alternativ för Sverige. Vi ska ta tillbaka vårt land. Vi ska göra Malmö svenskt igen. Vi ska göra Sverige svenskt igen. Fler folkomröstningar på kommunal nivå och på nationell nivå. Politik ska vara folkligt förankrat och det får man genom omfattande inslag av direkt demokrati. Och så måste naturligtvis den indirekta demokratin, alltså parlamentarismen, reformeras så att vi har system där vi kan ställa våra politiker till svars. Där vi vet vad de gör om dagarna. Där vi vet vilka de träffar. Där vi synliggör den lobbyism som påverkar våra politiker. Och de globalistiska intresseorganisationer som har ett allt större inflytande över landets förda politik. Och nu framför så står ju tre val. Det är EU-valet 2024 och det är kyrkovalet 2025. Och det stora allmänna valet 2026. Och då ska jag vilja uppmana dig som lyssnar på detta. Rösta på Alternativ för Sverige. För vi tänker nytt från grunden. Vi går inte på gamla floster, utan det är tid att tänka om och tänka nytt.